Idag ska Tilly och jag träna på lite omvänt lockande. Vi har påbörjat träningen lite grann tidigare. Men nu vill jag öka förståelsen och jag vill att hon ska kunna göra det i flera olika positioner. Vi har tidigare kört med sittbara. Och i omvänt lockande så använder vi inga förbud, utan principen är öppen hand, du är på rätt väg, fortsätt med det du gör, stängd hand. Det där var inte vad jag förväntade mig. Och ni ser att hon provar redan lite olika grejer här, så det är bra. Hon är sugen på våra karameller. Så ska vi se, nu har hon intagit en ståposition här, ska jag se om jag kan vara lite snabb. Då börjar jag med en hand full med godbitar. Så, bra. Och när hon inte tar den så ger jag med min andra hand en godis. Bra. Nu har hon satt sig ner några gånger och jag vill att hon ska vara vidare i stående. Så sätter jag upp henne i stående igen. Det tog lite för lång tid, bra, innan hon fick godis där. Jag tror det var därför hon satt sig. Duktig, snyggt. Hon var lite snabbare, högre belöningsfrekvens. Bra. När hon försökte ta godisen, bra tjej, snyggt. Så stänger jag bara handen. Jag säger inte nej och jag rycker inte bort den utan jag bara stänger den. Duktig tjej. Och där fick hon ett frikommando på att det var okej att röra sig. Vad duktig du var. Snyggt är det. Nu slänger vi ut våra goda karameller. Nu ska vi se om vi kan göra detta i ett, du kan få den, i ett ligg. Den var så liten. Vad duktig du är. Supersnyggt. Jag vill ha en liggande och göra samma sak. Bra. Snyggt. Oj. Bra, duktig. Så när hon låter bli min öppna hand så får hon en godis med den andra handen. Mycket bra, Tilly. Duktig du var. Jättebra. Oj. Bra älskling, duktig tjej. Jag kräver ingen ögonkontakt här eller så. Jag vill bara att hon ska ligga kvar i den positionen. Jättefint. Bra, varsågod. Fri, duktig tjej. Hon kan ju inte frikommandot än. Jag liksom visar upp henne. Till och pop. Vill jag en gång till? Vad duktig du är. Ska du göra i din bästa position i sitt? Ja. Vad duktig du är. Ska vi se. Ska göra lite små bitar. Och ni ser att jag har den storleken på godisen ungefär. Bra älskling. Bra. Snyggt. Bra. Bra. Varsågod. Fri. Duktig tjej. Duktig tjej, bra!
Bra! Ja, du var duktig! Ja, så snyggt! Oj, oj, oj! Ja, bra! Duktig tjejen! Jättesnyggt! Har du kunde? Ja.